Hej på er! Välkomna till återvinningen. Tjena Stig! Hej Agne! Jag ska återvinna allting, allting som jag säger, allting som jag säger, allting som jag säger. Jag ska återvinna allting, allting som jag säger. Jag gör det ändå ganska bra, men de lägger inte allt rätt. Det slarvas rätt och slätt. De lägger inte allting rätt. Nej, de lägger inte allt rätt. Det slarvas rätt och slätt. De lägger inte allting rätt. Vi lämnar nästan allt skräp vi har på återvinningen. På återvinningen. På återvinningen. Vi lämnar nästan all skräp just här på återvinningen. Och vi gör det ju jättebra. Och vi sorterar ju så bra. Ja, vi sorterar ju så bra. Vi sorterar ju allra bäst. Och vi sorterar ju så bra. Ja, vi sorterar ju så bra. Vi sorterar ju allra bäst. Vi plockar och sorterar på återvinningen. På återvinningen. På återvinningen. Vi plockar och sorterar på återvinningen. Och vi gör det nästan varje dag. Och då mår vi ju så bra. Ja, vi sorterar varje dag. Välpappplast, förpackningar, glas och metall. Ja, då mår vi ju så bra. Ja, vi sorterar varje dag. Då mår vi väldigt bra. Och vi sorterar ju så bra. Ja, vi sorterar ju så bra. Vi sorterar ju allra bäst. Och vi sorterar. Ja, vi sorterar ju så bra. Vi sorterar ju allra bäst. Då mår vi väldigt bra. Du, hallå där. Vad gör du nu? Vad då gjorde? Ja, la du ett plastspann i plaståtervinningen? Ja, men är det inte plast här då? Ja, förvisso, men det är ju bara för mjuk plast. Du, det där spannet, det ska du lägga i övrigt. Där? Ja. Ja, det kan jag. Ja, det är äntligen. Ja, det blir 100 kronor. Men Agne, jag jobbar ju här. Och? Ja, men ska jag betala 100 kronor om jag jobbar här? Ja, det är ju inte mitt fel att du inte är liksom pass på. Jag menar, det är inte mitt fel. Vad det var? Nej, men jag menar... Ledningen har varit på oss nu och var stenhård. Du hade med dig både bil och släp och så ett spann som inte går att vinna. Ja, då blir det 100 kronor. Ja, men släpet har jag med mig. Jag ska ha med mig ved. Jag ska hämta ved efter jobbet. Ja, men det är inte mitt problem. Upp med hundringen nu. Tack. Ja, fast egentligen spelar ingen roll. Vad då menar du? Nej, för både det där spannet och förpackningsplasten åker ändå upp till Slite i cement och bränsle där i zon. Men jag säger ingenting, så har ingenting sagt. Men, så det spannet som jag la i övrigt, det ska upp till Cementa? Ja, alltså förpackningsplasten, den skeppar man först över till fastlandet. Där sorterar man ur den plast som går åt använde. Och resten, det skickar man tillbaka till Cementa i Slite. Så mitt spann har varit på fastlandet? Nej, nej, det la du i övrigt, så det går ju direkt upp till Slite. Och så ska jag betala 100 spänn. Ja, det är inte mitt fel att du inte passar på att fylla bil och släpa med övrigt avfall. Det blir billigare ju mer du slänger. Ah, ja. Mm. Men du, när jag ändå har släppt den här kanske att man kunde ta med. Ja, men du får ju inte ta någonting härifrån. Nej, nej. Nej.
Ska du ha 100 spänn till om du, så arbetar vi inte här. Står du och försöker mot mig nu? Nej. Du, hit kommer människor för att lämna saker de inte längre behöver. Och de här sakerna, de återvinner man så långt det bara går. Och du vet, resten, det är... Bränner man i cementa? Ja, eller? Men inte cykeln kanske, men... Men... Hej! Hej! Tjena! Hej! Jo, jag har ett par strumpor här som jag tänkte någon kunde få. De är hela och rena, men de är för små för mig. Så jag tänkte, ja, kanske någon annan vill ha dem. Jaha, nu har vi blivit butik också, ja. Du, det här kan inte jag hjälpa dig med. Du får åka upp på Kuparna i Hemse, där kanske de kan ta hand om dem. Måste jag åka till Hemse för att lämna in ett par strumpor? Jag ska kunna ta dem, men, ja, men du har ju gett den där till Agne. Så ja, den har du deponerat i regionen, den ska läggas i övrigt. Men den där som du har i handen, den kan du göra vad du vill med. Ja. Nej, du kvittar det, hörru. Ja, egentligen så skulle det vara bra om man kunde få ta med sig saker härifrån. Men som reglerna är nu så går inte. Har det alltid varit så här? Nej. Jag kommer ihåg när jag var liten och så var jag med pappa på tippen. Då lastade han ur grejer fram och jag stod och lastade i grejer bak. Sen när vi kom hem så sa han, jag tycker vi har mer skit med oss hemma än vi hade när vi åkte. Men du kan inte sätta lås på containrarna. Nej, det är ingen idé. En gång ställde jag en stor jävla cementsugge framför elektronikskrotskontainern. Ha? Då hämnas de med att spraya lim med all lås. Asså. Vi har blivit lovade videoövervakning här så att man kan se vem det är. Ja, men då har ni ju en lösning. Ja, men de sa aldrig vilket år. Jag har inte sett det än. Och alla kameror står på väg 140. Jag åker hem efter en dag, hem till min säng, eller först så tar jag ett bad. Trivs med mitt jobb, kanske jag gör. Ledsen jag blir när jag ständigt möts av det här. Trött på att sortera, vera. Besöken har blivit många flera. Mitt tålamod har snart tagit slut. Men det är sagt att vi ska få videokameror på vår gård. Då kanske det kan bli ett slut på alla stölder och hot. Har inte sett det än. Da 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 ba ba da ba. Jag vill göra rätt och inte vara den. Se att vara det jag vill ha. Ett dåligt system, det tycker jag. Bättre att använda det som är bra. Min lön är väldigt låg, ska ni veta. Har inte råd att köpa någon cykel. Mitt tålamod har snart tagit slut. Därför förstår du säkert att jag struntar i det som du sagt. Jag leder den ut genom det stora hålet där. Och tar cykeln med mig hem. Jag har en dröm som gör att du kan ta det som du behöver utan klövar. Miljön den blöda. Vi måste arrangera det hela så att det blir lättare att dela med sig av det som är bra. Jag hoppas och tror att vi snart är där. Att det du lämnar in här kan få liv, en ny tid hos den som inte har, inte har, inte har, inte har. Miljömål skit idag. Så kom igen, vi gör något bra. Reparera och dela kan få oss att
att må så bra. Har inte sett det än. Har inte sett det än. Miljön mår ju skit. Vi gör något bra, du och jag. Ta, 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 ta. Ta, ta, ta. Har inte sett det ta, än. Ta, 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 ta. Ta, ta, ta. Har inte sett det än. Jaha, är det dags för gudstjänst nu igen? Ja, vilken kristligt god idé det var med gudstjänst här på återvinningen. Som jag ser fram emot dessa lördagar. Och få möta den lilla människan med sin djupa klimatångest på den här platsen. Där vi tillsammans kan be för en grönare framtid. Halleluja! Ja, du och mycket folk är det ju också. Det är ju annat än vad man kan säga att det är i kyrkan. Ja, nog är det så alltid. Ja, jag ska berätta för dig att vi har faktiskt ett förslag hos kyrkorådet i detta nu om att få utöka verksamheten här på återvinningen. Vi vill få erbjuda miljövårdande samtal. Miljövårdande samtal, kan det vara något? Oh ja, vi tänker oss tre typer av samtal. Där vi inledningsvis har det något enklare samtalet om allmän klimatångest. Detta är gratis. Halleluja! Sedan har vi samtalet om allmän klimatångest och sorteringskonsultation. Detta debiterar vi 500 kronor. Halleluja! Och sen slutligen så har vi samtalet om allmän klimatångest med sorteringskonsultation och handpåläggning med sorteringssyndernas förlåtelse. Detta debiterar vi 1000 kronor. Halleluja! Kors Karlsson. Välkomna skall ni vara till denna gudstjänst bland plast och metall. Tillåt mig att få inleda med en bön. Moder jord som förpestad är, heligt är ditt syre, rika är dina gåvor. Låt dem oss agera så att din himmel åter blir klar och dina hav fria från plast. Vår dagliga sortering, hjälp oss med allt jämt och förlåt oss våra sorteringssynder. Så som att papp blandas med välpapp eller gummistövlar läggs bland hård plast och inled oss icke i frestelsen att beställa billigt från Kina. Ty om moder jord faller, så faller även vi med all härlighet i evighet. Amen. Se god dag och välkommen till detta heliga återvinningsrum. Vad förärar oss ett besök som detta en dag som idag, som idag, som idag. Och jag tackar, jag tackar, jag tackar. Ja, inte så ofta som vi besöker kyrkan. Vi står ju mest på avstånd och betraktar hur miljön går under. Men det verkar som att ni inte förstår vems felet är
ni människor. Men om ni vet vem den skyldige är, så kanske att ni kan berätta det för oss här och nu. Låt mig säga så här. För helvete, Rune. Gotland ligger i ett hav. Oh yeah, oh yeah. Där alger hindrar våra bad. Oh, ack och ve. Men vi som tror på Facebook, vi vet ju alltid bäst. Att allting ser så jävligt ut kan knappast vara vårt fel. Nej, det är kossornas fel. Kossornas fel. Kossornas fel. Kossornas fel. På nätet står det skrivet, det är kossornas fel. Och googlar du på kofisar så får du veta mer. Det står det väldigt tydligt, det är kossornas fel. Östersjön mår inte bra. Kossornas fel. Övergödning, skog och mark. Kossornas fel. Och varma somrar utan regn, det har vi alla sett. Men skyll inte på mig, för jag sorterar alltid rätt. Nej, det är kossornas fel. Kossornas fel. Kossornas fel. Kossornas fel. De andas ut metangas och så skiter de en del. Igår så sprang jag på en vän som koskit fått på skon. På något sätt kan jag känna det är kossornas fel. Torsken den har snart dött ut. Kossornas fel. På marken råder vattenbrist. Kossornas fel. Att gräset inte växer är knappast kyrkans fel. Vi får ju inte vattna av besparingsskäl. Nej, det är kossornas fel. Kossornas fel. Kossornas fel. Kossornas fel. Allt är upp och ner och det är kossornas fel. Koldioxiden ökar i vår atmosfär. Men långt där inne vet jag att det är kossornas fel. Smöret har blivit himla dyrt. Kossornas fel. Trädoppar gummar och de dör. Kossornas fel. Min iPhone har en laddning, den är ju riktigt kass. Men skulden till att det är så, den faller ej på oss. Nej, det är kossornas fel. Kossornas, kossornas fel. Kossornas fel. Kossornas där fel. Kanske vi kan enas, det är kossornas fel. Och även om vi bilar kör så är det bara en del. Det mesta av all skit, ja det är kossornas fel. Ja, det är kossornas fel. Kossornas fel. Kossornas fel. Kossornas fel. Det mesta som är fel, ja det är kossornas fel. Nu blir det bara sallad, svamp och rötter för min del. Jag tog en korv på Hemse och jag råkar bli rätt sen. Jag kom i tid men råkar halka på en smutsig sten. Det råder ingen tvivel, det är kossornas fel. Kossornas fel. Kossornas, kossornas, kossornas fel. Kossornas, kossornas, kossornas fel. Kossornas, kossornas, kossornas. Kossornas, kossornas fel. Kossornas fel. Det vet ni fan. Jag tror det är människornas. När kyrkan lägger beslag på klimatångesten, då måste jag ju säga ifrån, eller hur? Det är ju liksom vår grej. När sopcellen blir en del av familjen, eller när man slåss hemma vid matbordet med sojabiffar och korv, då trivs vi väldigt bra. Jag ska bara... Jo, puss, puss. Jo, jag älskar dig med... Jo. Men du? Ja, jo, jag ska bara säga att jag tog ut soptunnorna till sopbilen. Men de luktar nog så fasansfullt, särskilt den brune. Ska du kunna tänka dig att spåla ur dem lite innan du tar in dem sen, så är du gullig. Åh, du är så fin.
Ja, men jag med. Jag älskar dig. Ja, puss, puss. Ja, ja det var du med. Ja, men då ses vi på stan sen då. Ja, puss, puss. Hej, hej. Ja, ja. Ja, puss, puss. Åh, de är ju för söta de där två. Ja, men de är nykära också du. Ja, precis som du och jag var för över 10 år sedan. Ja, och här står vi ändå lika stolta och vackra som då. Vacker är väl att ta i. Mitt i högra hjula börjar kärva och så har jag hål i locket och så den här stanken. Att du ens orkar att stå bredvid mig. Klart det. Men du är ju vacker utanpå. Du, kommer du ihåg när vi ställde oss här första gången? Mm. Vad vi lovde varann? Att vi skulle sortera i nöd och lust. Ja, jag minns det lika bra som om det vore igår. Och vet du vad? Jag älskar dig lika mycket nu som då. Jag med. Och hörde du att vi ska få bada? Ja, det är så underbart. Det var så länge sedan. Har ni jobbat, säger jag. Ja, har ni jobbat, säger jag. Ja, hej. Har ni något att göra då? Eller är det lugnt på avfallsfronten? Ja, det... Ja. Folk slänger väl inte så mycket längre nu för tiden. Annat var det på min tid. Ja, då kom man få in hur mycket som helst. Men det var innan man började med den här jädran sorteringshysterin. Folk är så himla snål nu för tiden. Snål? Det där har du fått om bakhjulet. Det är bara det att folk tar hand om er grejer och återanvänder det. På det sättet behöver man inte utvinna så mycket nytt material från naturen. Det är väl ändå bra? Bra, bra, säger du. Ja. Du, jag ska säga det om det fortsätter så här. Då kanske ni blir arbetslösa och slutar som jag bortglömd i en gammal dammig vedbod. Ja, att vi skulle bli arbetslösa är rätt osannolikt. Men om jag skulle bli arbetslös, då skulle jag gladeligen ställa mig borta i vedboden med dig. Gladeligen, säger du. Du, jag ska säga det att du har ingen aning om hur det känns att vara bortglömd. Men du, jag känner 3 andra gröna sulos här. Och de blev omplacerade och fick nya arbetsuppgifter. Jo, någon blev ansvarig för plaståtervinningen. Ja. Och någon annan fick ju ta ansvar för papper som skulle återvinnas. Kan du inte ta en sån tjänst då? Jag hade gärna tagit det jobbet, men det utlystes aldrig. Nej, istället blev jag inslängd i vedboden och så kastade de sågdjus och gamla bredlappar i mig. Ja, men då har du ett jobb i alla fall. Ja, men sågdjusen har gjort mig allergisk och bredlappar så tung så jag har fått ont i hjulet så nu måste jag gå med käpp också. Tyst, vänta! Du måste vara tyst, det kommer någon. Men... De har inte varit tomten då? Nej. Och vad är hela friden? Vem har ställt dig åt det här? Nej. Jo, hej älskling, det är jag. Du, jag ska spåliggöra dem där. Jag ska spåliggöra dem där solosorna, men de har inte varit och hämta nå. Tomt. Nej. Och du, varför har du ställt dig åt den här gröna gamla solosan? Har du det? Ja, men de har fått ben. Ja, nej. Oh, nej, men, ja, vi har sen. Ja, jag älskar dig med. Puss. Ja, puss, puss. Jag älskar dig. Hej, puss, puss. Du, får granna säga det här, då får jag skämmas ögonen ur mig. Vem har ställt ut det här? Herregud, ut med dig i vedboden. Ni tycker ändå lite synd om honom. Det kan inte vara lätt att vara bortglömd. Nej. Att inte känna sig behövd. Behövd och behövd, säger jag, du. Oj, kommer du redan tillbaka? Ja, tillbaka, säger du. Ni sa att jag kommer få hänga med er så mycket jag ville. Självklart får du det. Ja, när du var borta så pratade vi om klimatet. Ja, klimatet. Och om hur svårt människorna verkar ha att göra någonting åt det. Mm. Ja, precis. Du, klimatet, säger du. Jag har tänkt på det.
att på sommaren är det för varmt och på vintern är det för kallt i min vedbod. Ja, men vi pratar lite mer i termer kring att jordens temperatur inte får öka mer än en halv grad. Ja, grad säger du. Men grad är ju bra, för då kanske det kan bli lite varmare på vintern. Ja. Tyst, nu kommer den av! Det är sopbilen! Det är sopbilen! Ja, den är klar. Ja, så tar jag dem där. Herregud, att de inte kan spola ur sina kärl. Muchos tacos. De har ställt en grön sulo här. Den ska vi väl inte tömma? Nej, precis. Kör vi, grabbar. Åh, vad skönt! Vi får hoppas att de kommer och badar oss snart. Skönt och skönt, säger ni. När blir jag tömd och badet sist? Ja, men vi tycker synd om det, men vi kan faktiskt inte göra någonting åt det. Nej, vi måste faktiskt tänka på klimatet. Ja. Alba pratar om klimatet, men ingen gör något vettigt åt det. Ja, men vi sorterar ju. Ja, men kommer det att räcka? Tror du att du och jag kommer att leva länge än? Tror du att du och jag har en framtid tillsammans? Tror du att du och jag får känna lyckan av ett barn? Det tror inte jag. Det tror inte jag. Framtiden är dyster, vi ligger vakna, gråter för allt som inte görs. När tas vi på allvar? Vi är ju unga och ni vill aldrig att vi dör. Kom, ta våra händer, en flik i sänder. Kan vi förändra världen? Tillsammans kan vi bli starka. Det är kraften som kan rädda jorden. Vår tid här på jorden kan för evigt snart vara slut, om vi inte skyndar på med att rädda klimatet. Lyssna på Gretas röst, hon ekar över hela stan. Det tror vi på. Det tror vi på. Händerna upp i luften, stövlar på marken. Vi tror på Greta, resan till himlen. Den kan få vänta, nu är det bråttom, om vi ska rädda jorden. Händerna upp i luften, vi har fått nog nu. Livet är meningslöst, om vi inte kan rädda klimatet. Då är det snart slut, och då kan vi hälsa hem. Vi vill ju leva länge. Händerna upp i luften, vi har fått nog nu. Livet är meningslöst, om vi inte kan rädda klimatet. Då är det snart slut, och då kan vi hälsa. Händerna upp i luften, stövla mot marken. Vi tror på Greta, resan till himlen. Den kan få vända, nu är det bråttom, om vi ska rädda jorden. Händerna upp i luften, vi har fått nog nu. Livet är meningslöst, om vi inte kan rädda klimatet. Då är det
då kan vi hälsa hem. Ni är alla med till kakkalaset hos Gunilla då? Gistus, ja, nu vad många vi blir. Ja, ni kan hänga med mig. Det går inte fort, men det går långsamt som jag brukar säga. Ja, annars går allting så fort nu för tiden. Jo, nej, jag vet inte, men det är det de brukar säga hemma hos Gunilla i alla fall. Att de inte hänger med. Men jag ska säga i det att även min mor och far, de tyckte att det gick för fort med utvecklingen. Att de inte hann med. Men hade de fått bestämma, då hade vi ännu kört med häst och vagn. Jag tänk på det. Nej, det är bara till att hänga med och göra det bästa av det. Ja, och så, sen ska det då talas miljö hos Gunilla. Ja, en del de hävdar att de inte tror på det här med klimatförändringar och andra de är med Gretas gamlingar. Ja, nej, jag vet inte. Men jag är uppvuxen på en bondgård där matrester gavs till grisar och kläder de skänktes eller ärvdes. Ja, förutom fars kläder då som bedrev en egen förmultningsprocess medan de satt på han. Ja. Förresten, har ni tänkt på det här ordet gay? Det betyder glad. Ja, nej, jag vet inte. Ja, nej. Nej, sen så ska det då talas barn och barnbarn hos Gunilla. Jo, när vi fick ett barn och så var det med det. Det är vår Henrik. Ja, vi brukt lite skämtsamt kall Henrik för vår egen lille bastard. Det var nämligen så att jag och Henriks far, vi gifte oss aldrig och så var det med det. Men Henrik, en fin sorg men som aldrig riktigt hitt sin plats i livet. Tills han en dag kom hem och berättade att han äntligen hade funnit kärleken. I Åke, i Sundre. Ja, men är han snäll med dig där, frågade jag. Jo, svarade Henrik. Jo, nej, men då är det väl ingen med det, svarade jag. Men Åkes föräldrar, de kunde aldrig riktigt acceptera att Åke hade blivit kär. Jag förstod aldrig varför, men snart hade vi två sorka boendes hemma hos oss. Våra två glada sorka. Ja. Något annat som det talas om nu för tiden, det är det här med egen tid. Ja, ni ungdomar mitt i livet med hus och hem och barn. Ni tjatar om ett behov av egen tid. Om ni bara visste vad mycket egen tid man kan få när man blir gammal. Tänk på det. Ja, nu håll det inte med Åke från Sundre. Så sorken, han bestämde sig för att flytta utomlands för att leta sig själv. Och vad han letade. Och vad han var med om. Ja, ett tag då hade sorken fler glittriga ögonskugga i sin necessär än vad jag någonsin skulle komma att ha i hela mitt liv. Och alla dessa fjäderboar i regnbågens alla färger. Histos ännu. Ja, till slut så hittade han sig själv i alla fall. I New York. I den stora kärleken Josef. Josef förresten, han bodde då i New York och han bodde själv med sin mor. Och han hade aldrig träffat sin far och ja, så var det med det. Men då när jag skulle till och träffa Josefs mor så tänkte jag att jag skulle bryta isen lite. Och sa lite skämtsamt att so your son is also a bastard. Vi hade lite uppförsbacke efter det. Men vi har kommit över det nu. Och
Ja, hon lär mig att dricka fin champagne och jag lär henne att dricka dricka. Ja. Ja, Henrik och Josef förresten, de bor nu i granngården från miset. De jobbar tydligen på distans. Tänk om mor och far hade fått bestämma över utvecklingen. Då hade jag aldrig fått haft min sorka boende så nära mig. Tänk på det. Och jag tror nog att sorka har öppnat ögonen på några i socknen också. För vet du tusan om jag inte såg Sven-Göran gå till grisar i klänning här om morgonen. Ja, och Sven-Görans fru, ja, hon verkar så lugn och harmonisk nu för tiden. Så hon får nog sitt i god och sett hon också. Ja. Ja, nu är vi snart framme hos Gunilla. Och innan vi går in så vill jag bara varna för kaka. Ja, det är inte att det smakar illa, nej. Det är bara det är oskapligt gode. Det är bara det att det är så sege, så det fastnar i tända hela tiden. Jag börjar fundera på om hon gör det på rent jävelskap. Ja, hon är den enda av oss som inte har löst tända. Vi ses där inne. Hej med er! Så tänkte jag, vad är nu det där för en? Jag tyckte du var så liten med så korta bein. Jag blev dagsladria, det var något jag inte kände till. Du är något för världen som jag aldrig sett. Själva har jag kropp och bein som långa spett. Varenda bein i min kropp har någonting som är på gång. Jag tror jag är blind, jag behöver nog min brillar. Ändå är det så att vi faktiskt kan komplettera varandra. Proffa fint för varandra. Öar är för oss, det är vad vi är. Inget mellan oss, vi är som vi är. Rym iväg med mig till en annan värld, där man kan vara en halvan en. Från en skyva till en annan. Jag kan inte vara utan dig du ger. Allting som jag inte når, det når du mer. Och du ser ut i allt dit som inte jag kan se. Jag vet du behöver mig för att nå ner. För djupt den delen är det jag som ser. Och jag vet det är så att du kan ta hjälp av mig. Ingen mer problem, jag ska aldrig byta ut dig. Vi står här just som en. På olika ben vi kan luta på varandra. Från den ene till den andra. Öar är för oss, det är vad vi är. Inget mellan oss, vi är som vi är. Rym i fred med mig till en annan värld, där man kan vara en halvan en. Från en skyva till en annan. Från en skyva till en annan. Hej och välkomna till årets första mediebar. Vi har förflyttat oss från Visby strand till återvinningen.
Och hälsa naturligtvis er där hemma som tittar och tittar också. Välkomna. Veckans snackis. Och den mest klickade artikeln på helagotland.se är den om vindkraftens vara eller icke-vara, som Hamlet sa. Min första gäst här ikväll är Anna-Lena Fritz, chef för naturvårdsenheten. Hej. Hej. Välkommen. Tack. Vi har också med oss, vad heter han nu? Wickman, ordförande i FVP, Fide Vindpark. Välkommen. Hej, Andreas. Hej. Ja, hej. Ja, och ja, sådär ja. Mm. Jag vänder mig först till dig, Anna. Örnar hotar vindkraftsutbyggnaden, kan man läsa på helagotland.se. Vad tänker ni göra åt det? Precis. Det har ju flyttat in så många örnar så att det har uppstått en enorm bostadsbrist. Ja, vi är medvetna om att det råder olika åsikter i den här frågan. Och därför så kommer vi på Länsstyrelsen att lyssna och samla in allas åsikter för att sedan arbeta fram en strategi för hur vi ska hantera utbyggnaden av vindkraften framöver. Ja, okej, okay. Men enligt Naturskyddsföreningen på Gotland så kan nästan all utbyggnad stoppas. Det ser onekligen mörkt ut, det gör det. Särskilt för de som har ekonomiska intressen i vindkraften. Det kan som sagt bli så att vi får stänga ner vindkraften helt på ön. Men där är vi ju inte riktigt ännu. Jag har varit med från början. Och i början då handlar det om bostäder. Nu handlar det om kungsörnar. Och de här örnarna bygger bo precis var som helst. Och det finns... Jag menar, ska vi klara... Det finns inga planer för dem. Ska vi klara klimatmålen, då måste Gotland gå i bräschen för det här med vindkraft. Men Andreas, det är ju därför vi på Länsstyrelsen kommer att se över det här och arbeta fram en strategi för hur vi ska hantera utbyggnaden av vindkraften. Sen vill jag bara poängtera att vi på Länsstyrelsen, vi företräder ett samhällsintresse till skillnad från vindkraftsbolagen som har då ett ekonomiskt intresse. Jag saknar en översiktsplan. Jag menar, hur ska annars örnarna veta var fan de ska bo någonstans? Du menar en översiktsplan där man kan anvisa örnarna boplatser alltså? Men Andreas... Vad spelar det för roll om du ritar in på en karta vart du tycker att örnarna ska bo? Örnarna kanske vill bo någon annanstans. Nej, vi måste kartlägga örnarnas beteende, se vart örnarna vill bo och sen få vindkraften anpassa sig efter örnarna. Men du skämmer ju bort örnarna. Det är väl ingen annan på Gotland som får bo vad de vill? Ord står mot ord. Det finns många sätt att se på det här. Eller som smaklösa skulle jag ha sagt, kärringjävel. Var det där riktigt till mig eller? Nej, jag är så fascinerad av smaklösas texter så jag försöker referera till dem så ofta jag kan. Ja, det var inte relevant just nu kanske. Nej, jag lägger ner det här. Vindkraften får stå tillbaka och vi får hitta en ny energikälla helt enkelt. Som vadå? Jaha, ja, vindkraften haltar. Eller som smaklösa skulle jag sagt, 3 hjul kvar på min PV. Men vi har ytterligare en inbjuden gäst här ikväll som kanske kan kasta lite nytt ljus på debatten och lite sådär från ovan. Nämligen kungsörnen Bengt som har flyttat hit. Välkommen Bengt. Hej Bengt. Hej. Jag heter inte bara Bengt. Jag heter Bengt Örne. Hej Bengt Örne. Du, var kommer du ifrån ursprungligen? Jag kommer ifrån Skövde. Jag har flyttat hit för jag blev förtryckt i Skaraborg så jag flyttade hit. Och vad valde du Gotland för kan man undra? Därför att här får man bygga bo var man vill.
Dessutom finns det många unga önhornor här. Dessutom är det kameror på varenda vindkraftverk som blir fotad hela tiden. Rätt ut på Facebook bara! Okej. Har du stött på några problem med att bo här? Ja, det har jag gjort. Jag har en kompis som bor nere i Bursvik. Han var inne i Hemsö och festa och skulle flyga hem en kväll. Då flög han rätt in i ett vindkraftverk i Fide! Jädra vad fjädrad i flög. Helvete vad han dödde. Jag tycker att vindkraften borde förbjudas. Jag tackar för mig, hörru. Tack så bra. Vindkrafts... en mer eller mindre som smaklösa skulle ha sagt. Ja, vindkraftdebatten går nog, rullar nog vidare. Och precis som smaklösas traktorhjul gjorde. Jag mötte dig på vägen. Du var lätt förlägen. På min väg till Gotland hängde du med mig. Vi kom fram till vårt paradis. Vi gängade oss. Vi kommer att bli ett par. Kungsörnar finns det inte många av. Kungsörnar, kom så flyttar vi hit. Kungsörnar flyger mot ett bättre liv. Kungsörnar, tänk att det kunde bli vi. Jag har byggt bo i Öja. Var kan jag inte avslöja? Det ligger väldigt nära en vit vindkraftspark. Och i media säger de att det är farligt för oss. För oss fåglar som flyger förbi. Kungsörnar finns det inte många av. Kungsörnar, tänk att det kunde bli vi. Kungsörnar flyger mot ett bättre liv. Kungsörnar, tänk att det kunde bli vi. Ibland så flög vi nära, men vi klarade oss. Vindkraftens tid, ja den är förbi. Kom igen nu om du är tonart tjejning. Nu flyger vi högre. Kungsörnar finns det inte många av. Kungsörnar, kom så flyttar vi hit. Kungsörnar flyger mot ett bättre liv. Kungsörnar, tänk att det kunde bli vi. Ruggar du så är det. Hej och välkomna till dagens seminarium som ska handla om det som vi på Gotland älskar allra mest. Verksamhetsstyrning, hörni. Det är väl fint. Jag är lektor, universitetslektor på Campus Gotland och har förlagt seminariet här till återvinningen. Återvinningen, nu var det någon som behöver svara i sin telefon där, tror jag. Återvinningen är nämligen ett lysande exempel på hur man kan samordna sina resurser för att nå sina mål. Om alla sorterar på samma sätt så når man resultat. Och det ska vara enkelt, det ska vara lätt att förstå, och det är det ju. Man lägger plast här, glas och metall för sig. Och då fattar alla, tror vi, vad som är bra och hur man ska göra det för att få det lätt. Ett annat lysande exempel på hur man kan samordna sina resurser, det är regionens nyligen fastslagna strategi om Gotlands framtida besöksnäring. Jag har med mig ett par studenter här idag. Hej.
Hej, hej. Välkomna. Och de har då fördjupat sig i denna strategi och fokuserat. Och de är bra pålästa faktiskt. Vi har också äran att presentera regionens ansvarige och tillika författare av strategin för Gotlands framtida besöksnäring. En stor applåd. Välkommen. Tack. Tack. Hej. Jag är lite andfådd. Jag trodde ni var på campus. Jag fick springa hit. Ja. Ja. Tack. Hur tänker nu regionen framöver här när det gäller strategin för framtida besöksnäring? Ja, det har inte varit enkelt precis. Det är ett långt och mödosamt arbete att ta fram en sån här strategi. Det är statistik som ska fram och det är underlag som ska fram och det är ett konsultbolag som har gjort fotarbetet kan man säga. Men det är jag som har bestämt och se till att det har klubbats igenom. Det kan vara ganska komplicerat att få det enkelt. Ja, men är det inte just det? Att om en strategi ska vara begriplig, ja, så måste ju alla förstå den. Ja, precis. Det ska vara lätt. Ja. Jag undrar om vi kanske har några frågor kring det här ärendet. Ja, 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 jag hjälper gärna er studenter att lotsa er igenom strategin så att ni förstår. Ja, alltså, jag har läst igenom den här strategin. Ja. Och det är en väldig massa ord, men jag fattar inte riktigt vad den handlar om. Vad den handlar om? Jag fattar inte vad det står. Står och står. Det är väl inte så mycket att förstå heller. Det är en strategi. Ja, men jag fastnar för en mening här som jag har tagit direkt ur som du kanske kan förklara. Då står det så här. Ja. Visionens formulering måste alltid sättas i relation till de resurser och möjligheter som näringen och dess intressenter har, samt även i relation till de strategiska åtgärder som måste göras för att nå en målbild längs resan mot visionen. Kan du ta det en gång till bara? Ja. Visionens formulering måste alltid sättas i relation till de resurser och möjligheter som näringen och dess intressenter har, samt även i relation till de strategiska åtgärder som måste göras för att nå en målbild längs visionen. Ja, det där betyder att Gotland ska vara norra Europas mest attraktiva besöksmål år 2027. 2027. Ja, inte 26 eller 28. Nej. 2027. Det var andra strategier som skulle in 26 och 28, så vi fick ta 27 där. Det blir lite stressigt där runt 26, 27 och 28 då. Men alltså, vad är det som ska ske? Vad ska vi göra för att nå målet? Jättebra fråga, verkligen. Och där har vi varit tydliga och satt ner foten riktigt ordentligt. Här pekar vi ut tre tydliga besöksmål. Det är norrut, österut och söderut. Alltså hela Gotland? Nej, norrut, österut och söderut. Jaha, inte Slite och inte Visby. Slite ligger i norr och Visby kommer turisterna först till. Mm. Så har ni inte gjort någon prioritering? Det är Gotland helt enkelt och inte Öland. Kan man inte få skriva en strategi utan att det ska ifrågasättas? Det är ju inte ens jag som har skrivit den. Det är en konsultbolag. Men du. Aj! Det är bara lite. Vi har synpunkter på det. Men det står så här. Gotland ska bli norra Europas mest attraktiva resmål. Ja, men ska vi ha fler turister än Paris? De har över 20 miljoner hotellnätter. Ja, vad menar ni med norra Europa i visionen? Norra Europa, det är väl inte så svårt att förstå. Och Paris, det ligger söderut, så det räknas. Ja, det kanske ligger på gränsen då. Men ta London då, de har 50 miljoner turister. London, det ligger väl västerut? Ja, men ta Stockholm eller Göteborg, norra Europas mest attraktiva turist. Det är inte meningen att den här visionen ska kunna uppnås. Vi behöver väl inte ta det så allvarligt. Ska vi inte ta dem? På allvar? Nej. Nej. Den här strategin, den slänger jag. Den har inga vettiga prioriteringar och inga klokmål alls. Du kan ta och sortera den här någonstans. Du, vad är det där för något? En strategi. Jaha, är det drabbel? Ja, det är drabbel!
Du, är den häftig? Nej. Nej, men då kan jag ta den här. Då lägger vi den i Lindvalls förslagslåda. Ja! Yeah! Där på varsin kant och undrar när de andra kommer över. Och fast vi är av samma sort så är det svårt att se vad vi behöver. En hand som säger nej till allt och en som nuddar mjukt vid din. Står vi där och ser varann och vet vad vi vill ha. Ge mig en bro, jag vill ha en bro. En bro för allt det där som vi vill komma över. Ge mig en bro, jag vill ha en bro. Den tar oss över hindren så vi kan nå varann. Blickar ut mot okänd mark och tror att ensam hon är stark. Vad gör vi? En sanning är att vi är små och utan att vi möts vi två så dör vi. Om inte annat inombords och då tynar allting bort ändå. Vi står på varsin sida där och längtar efter ro. Ge mig en bro, jag vill ha en bro. Ge mig en bro, vem ska bygga? Jag vill ha en bro. Vi ska bygga en bro för allt det där som vi vill komma över. Ge mig en bro, vem ska bygga? Jag vill ha en bro. Vi ska bygga. Den tar oss över hindren så vi kan nå. Den tar oss över hindren så vi kan nå varann. Hallå, hallå. Stoppa massturismen Fårö, Borö. Hallå, stoppa massturismen Fårö, Borö. Ja, det här är alltså Radio Gotland som sänder direkt från Fårö, från Bråa närmare bestämt. Och jag står här alltså med föreningen Fårö dåtidsordförande nu. Hej Kristin Stoppsson. Hej hej. Ja, hon står här och har demonstrerat här sedan i morse. Som jag förstår så bildar ni någon slags mänsklig mur här mot bilarna som kommer över med färjan från Fårösund. Ja, vi har bestämt oss för att inleda en strejk mot den här ohållbara färjetrafiken över sundet. Vi i Fårö dåtid, vi tar bestämt avstånd från att de här gula fartårarna får fara ohämmat kors och tvärs över sundet och hämta kreti och pleti från andra sidan så att säga. Ja. Hur tycker ni att det har gått då under dagen här? Ja, vi har haft lite svårt att utvärdera det eftersom Evan som skulle stå i själva mitten av muren här, han bor i Fårösund så att vi fick ju stoppa honom direkt när han körde av färjan med bilen. Han sitter inlåst i lammgiftet där borta med de andra bilisterna. Ja, vi har ju tidigare sett att det finns en motsättning mellan de som vill ha den här bron till Fårö och så de som då tycker att det ska gå en färja. Ett krav att även färjan ska stoppas, det är ju helt nytt. Vad är det egentligen som ligger bakom det här upproret? När vi fick höra att Gotland ska bli norra Europas mest attraktiva resemål år 2027 så gjorde
gjorde vår kassör Elin Neyman en beräkning av antalet fordon på autobahn delat med rondellen vid Eiffeltornet. Och hon fick fram en siffra på, och lyssna nu, 2600 Audis. Vi säger nej till det. Det är allt hårda krav som ni för fram här, men då undrar man ju, finns det någon öppning för en dialog med regionen, eller? Nej, egentligen inte. Det här är våran positionering och vi är beredda att dö för den. Men vi skulle kunna tänka oss att inleda en förhandling med Joakim Kuylenstierna om att göra Fårö till en sån här gated community som han har gjort med Bungenäs. Det är fint när rika människor vill leva lite enkelt bland bunkrar och stenrösen på ett ekologiskt och kommersiellt sätt. De är beredda att betala miljoner för tomter och för att få cykla på cyklar med ballongdäck. Och vi tror att många skulle säkert vilja få ro själva över sundet också, som en upplevelse av svunna tider. Och sen när de kommer i land så kan de få ett miljöcertifikat med klimatkompenseringspoäng och en glutenfri envarsboll. Nu råkar jag då ha gjort lite research och jag har kommit fram då till att det är ingen av er här som är bokförd på Gotland. Nej, snarare alla är bokförda i Stockholm. På gångavstånd från Nybrobanan. Turismen får det. Det här är alltså Radio Gotland. Vi sänder direkt från Nybrobanan. Stoppa massturismen får det. Stoppa massturismen. Vi vill ha er tillbaka efter paus. 20 minuter kaffe och kakor, och så ses vi här snart igen. Välkomna tillbaka. Vi vill gärna.